Och så börjar Kadisa gnia sitt hoppande i längdhoppstävlingen. Första för säsongen för Sagnia. Och det är långt direkt det där. Var du uppåt 6,80 om skalan stämmer där. Leder gör Mara Griva 6,12. 6,80 tog du inte i nu ordentligt. Ja, det kanske jag gjorde. Jag har inte hunnit kalibrera vinkeln. 6,64, du förlåter, du var bara 16 centimeter ifrån. Katrin Klaup, tränaren, gör high five med Kadi Sagnia som startar längdhoppande den här vintern också med ett starkt resultat, 6,64. Direkt EM-kval också. Kommer två stycken semifinaler också för herrarna på 60 meter. Här är Kadi Sagnia som ju inlett längdhoppstävlande den här säsongen alldeles strålande. Ett hopp. Det var för 10-12 minuter sedan. Det blev 6,64. Hon leder stort. Frågan är hur hon löser andra omgångens hoppande. Ungdoms-OS i sina grenar. På allra första ungdoms-OS. Stavhopp respektive tre steg den gången. Där är långt, men det är röd flagg också. Det där var uppåt 7 meter. Men ganska rejält över tramp också med tårna. Men de där 6,80 jag pratade om första gången kanske inte är någon omöjlighet i alla fall den här dagen. Och det blev väl Asante som döms som trea på 6,80. Jag tror nog att de fyra bästa härifrån kommer att gå vidare till final. Erika Jarder, tredje hoppet, har 6,22 som bäst. Han sitter en fotograf med ryggen utåt. Svårt att se hur långt Jarder hoppade, men kanske någonstans i trakten av de 6,22. Det som har hänt resultatmässigt är ingenting i tredje omgången. Fortfarande Sagnia före Veiga och Jarder som hoppar 6,09 nu i omgång nummer 3. Då är det Veiga som ligger tvåa med 6,26 och Sagnia. Här är Veiga som inte förmår utmana Sagnia med det där hoppet. Men ligger kvar på andra platsen i alla fall på duisiskan. För tredje gången. Och Dane Rose är dömd som delad trea. 6,80 med Festus Asante. Sagnia då med 6,64 i första, ogiltigt i andra. Men det var långt. Ganska mycket tramp, men väldigt långt. Det där var också långt, men det var även det över tramp. Rätt rejält tramp den gången. Ja. Det är trampdynan ungefär som är på fel sida av plastelinan. I damernas längdhopp ledande Kadi Sagnia i fjärde omgången. Det började bra med 6,64, sen två kryss. Efter två över tramp och en fin första hopp kommer nu hopp nummer 4 för Sagnia. Men de långa hoppen finns där. Verkligen. Det var ingen flankträff alls det. Nej. Blandar och ger lite i ansatsen kan man säga. Och det gör ju att det är svårt att få något riktigt bra resultat av detta. Ja, det var väl 5 cm ungefär kvar till plankan som är 20 cm bred. Det där mäts till 6,19 för Sagnia. Längdhoppet. Mara Griva ligger femma med sina 6,12 in i femte omgången. Sagnia i särklass 6,64. Sen har det blivit så att Veiga har ökat till 6,26. Jarder 6,22. Där har ni ettan, tvåan, trean. De är kvar att hoppa i femte omgången. Alla tre. Låren. Här är Erika Jarder i längdhoppet. 6,22 som bästa resultat på tredje plats. Angelica Bengtsson har ju så
ska hon upp en placering så ska hon hoppa 6:26 eller längre för att då ta sig förbi Evelise Veiga. Nu var det 6:06 för Youngst ut där med skarfen runt halsen. Här är Evelise Veiga. Jo, jag var inne på det med Tone Klint. Alltså, nu var Michel Tornéus inte orolig. Det var ju bra att han avrundade efter ett topp bara. Vi känner av en stelhet i stort sett hela kroppen som man sa efter en lång resdag. Och så då Fabian Delry. Det kanske är ännu mer diffust och osäker kring honom. Ja, där har vi ju inte så mycket alternativ heller. I längdhoppet så har vi ändå har ju nu Andreas Otterling hoppat bra idag. Och sen så har vi Tobias Nilsson Montler. Men i höjdhoppet så är det ju Fabian som har kapaciteten att hoppa 2:20 eller bättre i nuläget av svenska höjdhoppare. Tvåan i statistiken i år har 2:12. Kadi Sagnia för femte gången. 6:64 i första, sedan två giltiga och så ett konstigt nästa hopp. Kramp igen. Ja, då var det precis. Men jag tror inte att det var längre. Nej, jag tror inte heller det. Hon har haft ett par övertramp för att det är godkänt och vad blir resultatet? Ja, kanske då. Bäst att man garderar sig. Leder under alla omständigheter. Det är 6:64 igen för Kadi Sagnia. Då ska det vara dags för Kadi Sagnia alldeles strax. Sista hoppet i tävlingen för Ullevis längdhopparstolthet. 6:64 gånger 2 och sen 6:19 och... Det är svårt att säga vad vi kommer att få se, för det har varit väldigt olika typer av hopp. Det är röd flagg för Sagnia som stannar på 6:64 gånger 2 då och vinner den här tävlingen för Evelise Veiga och Erika Jarder. Jarder ökar i sista till 6:23. Men det finns en del att analysera efter då, tror jag, för att det var sex väldigt olika hopp. Ja, det var väl andra och tredje hoppen som var relativt likartade, men annars ansatsen såg lite olika ut. Plankträffen var vad som helst mellan 5 cm före och 15 cm.